Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Legend of Zelda Link's Awakening. Och äntligen är jag tillbaka efter att ha tagit en liten paus. Eller rättare sagt en liten paus på att spela in någonting. För de videos som har kommit upp, det är typ det som jag har haft på datorn. Nu när jag spelar in så har jag verkligen ingenting på datorn. Vilket kanske har varit lite dumt egentligen. Jag skulle ha förberett mig lite mer utifall att man blir sjuk eller någonting. Och jag ska försöka göra det i framtiden. Så, i alla fall, Link's Awakening. Och vi är inne i fjärde templet. Ursäkta om jag låter fortfarande lite smått förkyld. Jag är typ inte jätteförkyld längre. Jag har inte täppt i näsan eller någonting sånt. Det är bara liksom, det är en sån där typ alltid man låter det. Och sen låter jag lite smått hes typ. Men jag tänker spela in fjärde dungeon och det är typ det enda jag kommer att spela in idag. Så spelar jag inte in någonting förrän typ nästa vecka. Kanske mer, ja, både mer Link's Awakening och mer Donkey Kong Tropical Freeze. Så ska vi se, hade jag en nyckel? Jag hade en nyckel, men jag tror vi ska kunna ta fler nycklar än någonstans. Jag har övat på det här. Det här dungeonet. Jag övade för några dagar sedan faktiskt. Så jag har lite koll. Men sen så blir det att liksom, det var några dagar sedan och man glömmer typ lätt. Och så. Jag fick faktiskt ett tips av GameTare. Att jag skulle kunna ta paus ifrån den här Let's Playen. Utifall att liksom så här, jag inte tycker det är kul och liksom och spela in. För det är lite så, det är inte så jättekul och spela in när man inte har jättebra koll på spelet. Alltså fast var typ slemmig jag blev helt plötsligt nu när jag spelade in. Jag har inte varit slemmig under resten av, eller de andra dagarna, men ja, men jag vet faktiskt inte riktigt om jag kommer ta en paus eller inte. Jag kommer helt enkelt göra så att jag spelar in när jag blir sugen på det och när jag har övat och så. Skulle det bli så att jag känner att det blir alldeles för stora luckor, så kanske jag börjar igång med en annan Let's Play och har den liksom lite som fyller ut tills nya Link's Awakening-avsnitt kommer. Plus att jag får kanske vara lite mer på när det gäller med att öva det. Och sen liksom när den här Let's Playen är över så liksom får jag ta och lära mig en läxa på det hela. Och kanske bara Let's Play-spel som jag har bra koll på. Eller ja, hyfsat bra koll på i alla fall. Det här spelet har jag inte jättebra koll på. Ska vi se. Men jag hoppas att jag ska kunna. Det var ju inte bra. Så. Jag hoppas att jag ska kunna ta mig igenom detta. Men som sagt. Det här spelet. Ja, det var ju. Jag kommer inte ihåg riktigt exakt när jag spelade. Oj, kanske ska ha svärdet också. Nej, seriöst. Så. Jag kommer inte ihåg riktigt exakt när jag spelade igenom det här spelet, nämligen första gången. Första och enda gången. Plus också att, inte för att det är jättestor skillnad så, men när jag körde igenom detta spelet första gången så var det på vanliga, originala Link's Awakening. Som sagt, inte för att det skiljer sig jättemycket egentligen mellan DX och originalversionen, men det är liksom. För jag ville samtidigt inte köra originala versionen för att jag vet att det är lite småtråkigt med att köra färglösa spel liksom. Även om jag har gjort det förut, jag har ju kört typ Super Mario Land och så. Men det duger väl ändå, men jag tänker det är kanske bättre att köra DX-versionen.
Så ja, i alla fall. Jag har varit sjuk. Ungefär en vecka var jag sjuk. Jag blir alltid sjuk under en längre period. När jag blir liksom förkyld. Och det är aldrig roligt att bli sjuk. Speciellt när man vet att jag borde spela in detta. Jag behöver spela in för jag börjar få slut på videos eller någonting. Och ja, det, då blir det att man sitter där i klistret och inte har någonting inspelat. Ska vi se, där använder jag en nyckel. Vi kan dock inte hämta den nu för att vi behöver flippers, spoilers. Flippers är vårt item i det här templet. Så vi kan simma. Alltså, för egentligen så märker man det ganska så tydligt egentligen. Det är vatten typ överallt här inne. Och ja, man bara märker det. Så det har varit en stor anledning till att jag inte har kunnat spela in på ett litet tag. Jag har varit sjuk. Sen streamade jag i... ja, vad var det för dag? Var det tisdags eller? Eller onsdags? Någon dag nu här i veckan i alla fall streamade jag. Vad händer här? Okej, jag måste ha flippers här med. Där jag körde... vad körde jag egentligen? Jag körde... vänta, om man kan gå till höger här kanske. Seriöst, vad körde jag? DuckTales, Chippendale, Contra och... eller Pro Protector och Life Force körde jag. Var det en nyckel jag hade? Ja, det hade. Och det var kul. Det var väldigt kul att det var folk som ville komma trots att jag var lite förkyld. Jag kommer nog antagligen kanske, som det ser ut nu i alla fall, streama även idag med. För er som följer mig på Twitter så har jag sagt det att nu ska jag försöka streama lite oftare. Streama lite oftare på Twitch. Jag har varit väldigt dålig med den senaste tiden. Det blir så lite, vi har väldigt dåligt internet också. Så att jag vill inte liksom ta upp hela internet hastigheten genom att jag bara streamar liksom så. För det är ju typ jag och min bror som delar egentligen på internetet, kan man nästan säga. Mina föräldrar använder väldigt sällan internet. Min bror spelar ju mycket online-spel och så som jag sagt innan. Så att jag vill inte störa honom heller samtidigt liksom. För det blir väldigt ofta typ att han spelar, eller låt oss säga att jag typ laddar ner ett spel på Steam till exempel, så tar ju det på internethastigheten. Samma sak med om jag laddar upp en video eller någonting. Det är därför jag laddar upp alla mina videos en dag i veckan, gör jag. Istället för att sprida ut det liksom 3 gånger i veckan liksom. Bara för att han inte ska liksom känna att det är liksom hela tiden nästan laggar för honom. Ska vi bara se. Jag hade fått flippers. Då skulle jag kunna ta och dra till och hämta nästa nyckel där och den som ramlar ner. I alla fall. När jag typ laddar ner ett spel eller någonting så blir det att han typ så här streamar. Han skriver till mig på typ Discord, bara ladda ner eller någonting, eller laddar upp. Bara, ja, nu gör jag. Okej, för det laggar lite för mig. När, liksom. Och jag brukar respektera liksom sånt. Att spelar man ett online-spel så är inte det så jättekul lagget. Liksom. Jag gillar själv inte när det laggar. Och liksom, varför skulle jag kräva att... eller ja, jag vet inte riktigt vad jag skulle säga, men varför skulle jag kräva att han ska spela det liksom lagfritt om inte jag själv gillar det typ? Jag ska se, det är 2 kistor kvar. Okej, den, om man tar den sidan. Vi går till den sidan först faktiskt. En piece of power igen kan vi ta. Så är det. Det är så det ligger till i alla fall. Varför jag inte streamar är alltså för
Vi har väldigt dåligt internet och jag är rädd att det liksom ska ta på min brors liksom intressen. Eller ja, hans intresse av att spela online-spel helt enkelt. Okej, okay, här ligger bossdörren. Men som sagt, jag har inte bossnyckeln än. Man kan faktiskt ta sig till bossdörren faktiskt utan att ta den här vägen också. Jag gjorde det när jag övade. Så det är ganska häftigt egentligen. I alla fall, skit i det. Men det var i alla fall det som var med att jag, varför jag inte streamar så jätteofta. Vad har jag annars gjort? Men det, jag har spelat lite Skyward Sword den senaste tiden. Jag försöker klara det. För att det är typ ett spel som jag borde ha klarat av sedan länge tillbaka. Det släpptes ändå för typ, vad blir det? 4 år sedan. Det. Och liksom, jag har fortfarande inte klarat än. Så det är liksom det jag typ verkligen håller på att fokusera på att försöka klara ut nu. Twilight Princess HD kommer ju ganska snart. Ursäkta för att jag plockar upp mappen hela tiden. Lite koll. Jag har väldigt dålig koll. Kan väldigt lite svenska. Ni vet hur det är. Jag kan väldigt lite svenska. Så är det. Typ hela videon har nästan varit att jag har visat hur dålig jag är på att prata egentligen. Men det blir så, jag har inte spelat in på ett bra tag nu och jag är ovan vid att spela in och prata samtidigt. Ska vi se, bossnyckeln ligger där nere till vänster, men hur var det jag kom upp dit? Slår jag på mitt Adamsäpple lite grann också. Mysigt. Ja, vad har jag gjort? Det är lördag då, faktiskt. Och den här videon kommer faktiskt upp idag. Det är inte jättevanligt att jag brukar göra det. Det är ju att jag lägger upp samma dag. Eller det händer ibland, men idag händer det i alla fall. Och igår så jag har faktiskt inte pratat om det, för det hände ju ganska nyligen. Men Filip Kalabahue började ju med YouTube nu igen ju. Han heter ju Ender Games på YouTube. Okej, vänta lite. Jag tror vi får ta portalen tillbaka hit igen. Får vi se om vi kan hitta dit. Tar vi uppåt så. Ja, vänta lite. Ja, nu tror jag vet var jag ska någonstans. Vi ska till det där stället där som det var sån där plattformar. Jag ska bara se om jag kan hitta det också. Sån här blinkande plattformar. Jag kommer inte ihåg riktigt ordningen på den. Ja, nu, prata. Jag vet, jag ska inte stressa mig själv egentligen, men det var inte denna. Inte denna. Inte denna. Okej. Okay. Så var inte. Här får man vara typ. Okej, okay, det var rätt tydligen där. Så det är de botten här då. Så. Inte den. Okej. Okay. Så. Så. Så och okej, okay, inte så heller. Men det är ganska lätt egentligen, bara att försöka lista ut. Det är inte världens svåraste pussel egentligen. Så nu får vi en sån här gång som leder oss till bossnyckeln. Eller Nightmare Key kanske ska man säga. Jo, i alla fall. Filip, han började med YouTube igen, fast han började på engelska. Där han heter alltså Ender Games med 2 R. Och det är kul att se att han börjar med YouTube igen. Som jag sagt innan, jag blev själv inspirerad
till att börja med YouTube och det, genom hans Let's Plays. Där såg ni i alla fall, man kan skippa i och ta den där nedre gången och försöka liksom ta oss till hit. Man kan bara hoppa över här, skippa liksom i den. Så måste vi gå ner här och möta bossen som är typ, jag skulle nog säga är den lättaste bossen i spelet. Om jag minns rätt. För som jag sagt, man får bara säga det en gång i ett spel. Men ni ser, den här bossen gör ingenting liksom för att försöka döda mig. Och där har jag klarat bossen. Så det är väldigt lätt boss. Och det, vi blev färdiga precis. Så nu ska vi bara gå upp och hämta instrumentet. Just det, en annan sak som jag kommer att tänka på bara att prata om. Jag bad om förslag i förra avsnittet hur ni ville att jag skulle göra. Om jag skulle dela upp avsnitten där att inte säga hej då. Det. Jag kommer nog faktiskt inte att göra det. Jag vet inte riktigt exakt vad jag tänkte på. För att jag tycker att en Let's Play-video, det blir lite mer personligare än när man liksom säger hej då, hej då i avsnitten. Bay och Road goes into the bay. Så vi ska typ in i vattnet där, alltså, i alla fall. Alltså det här avsnittet har varit lite kaos med min commentary. Jag har inte pratat så mycket om spelet, men jag har mycket att liksom uppdatera om. Så att varför skulle jag inte prata om annat? I alla fall, det här var det här avsnittet. Så i nästa avsnitt av Let's Play Legend of Zelda Link's Awakening så försöker vi ta oss till femte dungeon. Det kommer nog säkert ta två avsnitt eller någonting. Jag kommer inte ihåg exakt hur långt det är, men jag kommer att öva på det och så se hur lång tid det tar. Tack så mycket för att ni har kollat. Vi hörs nästa gång. Hej då!